Klart. Ett. Två. Kör. Där går så starten i dagens fjärde lopp. Friskis och Svettis lopp. Som väntat, nummer ett, Näsvallens Chip och Elsa Nystedt till ledningen. Det ekipaget startade ju 60 meter framför andra hästen, nummer tre, Månstorps Universum och Ella Ersson Svedelius. Ytterligare lucka ner på hundratalet meter ner till tredje hästen, nummer fyra, Oliver Två och Klara Lundqvist. Men med 950 meter kvar till mål, nummer ett, Näsvallens Chip och Elsa Nystedt i en ledning som torde vara 50-talet meter ner till andra hästen, nummer tre, Månstorps Universum, Ella Ersson Svedelius. Och en rejäl lucka på drygt hundratalet meter ner till tredje hästen, nummer fyra, Oliver Två och Klara Lundqvist. Nummer ett, Näsvallens Chip och Elsa Nystedt har från och till lite problem med aktionen, vilket innebär att nummer tre, Månstorps Universum och Ella Ersson Svedelius närmat sig något. Ledningen är nu cirka 20 meter. Ekipagen har drygt 700 meter kvar till mållinjen. Nummer ett, Näsvallens Chip och Elsa Nystedt leder med 2-3 längder före nummer tre, Månstorps Universum och Ella Ersson Svedelius. Upp till mellantid 500 meter på nummer ett, Näsvallens Chip efter 3:10. Nu med knappa 600 meter kvar till mål övertar nummer tre, Månstorps Universum och Ella Ersson Svedelius. Ledningen drar direkt ifrån med 2-3 längder före andra hästen, nummer ett, Näsvallens Chip och Elsa Nystedt. Avståndet ner till tredje hästen, Oliver Två och Klara Lundqvist, snarare ökar än det omvända. Och in i sista sväng ser det här ut att bli ett relativt odramatiskt lopp då nummer tre, Månstorps Universum och Ella Ersson Svedelius drar ifrån. Ledningen är nu 50-talet meter ner till andra hästen, nummer ett, Näsvallens Chip och Elsa Nystedt. Och lucka ner till tredje hästen, Oliver Två och Klara Lundqvist är högst betryggande. Med 250 meter kvar till mål ungefär ser det fortfarande väldigt odramatiskt ut här i dagens fjärde lopp, Friskis och Svettis lopp. Med en klar ledning för nummer tre, Månstorps Universum och Ella Ersson Svedelius. Lucka ner till andra hästen, nummer ett, Näsvallens Chip och Elsa Nystedt är minst 50 meter. Månstorps Universum har nyss gjort en varvning och den är i trakterna av 3 minuters sträcket. Med 50 meter kvar till mål, en enkel seger för nummer tre, Månstorps Universum och Ella Ersson Svedelius från Östersund. En högst betryggande andra placering till nummer ett, Näsvallens Chip och Elsa Nystedt från Umeå.
Segraren är klar i dagens fjärde lopp, Friskis och Svettis lopp. Här är segraren nummer 3, Månstorps Universum, tillsammans med Ella Ersson Svedelius. Vi hälsar det segrande ekipaget välkommen till vinnarcirkeln. Lopp 4, Friskis och Svettis lopp. En odramatisk seger för Östersundshästen Månstorps Universum. I sulken en umetjej, Ella Ersson Svedelius. Grattis! Tack så mycket! Snygg segershäst! Ja, det är lite kul att göra speciella. Det är det, absolut. Hur väl känner du Månstorps Universum? Jag är inte så bekant med honom. Det här är andra loppet med honom. Och det första det var för en timme sedan? Ja, exakt. Det här var första segern för Månstorps Universum, så att du har lyckats med något som andra inte har lyckats med. Ja, faktiskt. Sen ser det väl ut på pappret som att Månstorps Universum är en ganska duktig häst ändå. 11 starter tidigare, 7 andra platser, men det här var första segern. Kör du fler hästar idag, Ella? Ja, en häst i lopp 6. Vem är det då? Då ska vi se. Du kör en till Månstorpare. Han heter Unik. Ja, exakt. Vad ska vi tro där då? Det vet jag inte. Vi får se. Har du varit ute och värmt? Ja, lite snabbt har jag gjort det. Han kändes okej, eller? Ja, han kändes bra. Då får vi se om vi träffas här igen om en 40 minuter ungefär. Men grattis till det här. Tusen tack. Tvåa i mål i lopp 4 var nummer 1, Näsadalens Chip, tillsammans med Elsa Nystedt. Och trea i mål, nummer 4, Oliver 2 och Klara Lundqvist. Då har fotograferna fått sina bilder och vi säger klart för segerdefilering. Lopp 4, Friskis och Svettis lopp. Nummer 3, Månstorps Universum och Ella Ersson Svedelius.
get a good feeling. Yeah.